stöd till både arbetstagaren och arbetsgivaren tror jag är viktiga nycklar för att inkludera personer som har funktionsnedsättning i arbetslivet. Och själv så hade jag inte kunnat stå här och moderera idag om inte jag hade fått tekniska hjälpmedel, alltså skärmläsare till min dator. Och jag hade heller inte kunnat vara här idag om jag inte hade fått möjlighet att ha ett personligt biträde som man kan få via Arbetsförmedlingen, både om man är anställd och om man, som man då i mitt fall har eget företag. Och det ska handla om stöd nu, om vilken stöd Arbetsförmedlingen kan ge och erbjuda. Kommer en Susanne till här, Susanne Bartels Wittbold som jobbar från början fysioterapeut och jobbar numera som specialist inom avdelningen rehabilitering till arbete. Och Susanne jobbar just nu med verksamhetsutveckling av stöd till arbetsgivare. Varsågod Susanne. Tack så mycket. Ja. Och micken var på också. Ja. Ja. Bra. Ja, och jag tänkte inleda med en kort film. Arm 5, 6, 7, 8. Kollo 2 och 3 och 4. Så ta det lugnt nu. Aktivera magen. Och så sträcker du på dig. Vi gör det igen. Och 1 och 2. 3, 4, 5, 6 och 7 och 8. Ja. Hur kan vi tänka annorlunda och se och framförallt ta tillvara på kompetens på arbetsplatsen och när vi anställer personer med funktionsnedsättning? Filmen vi just såg visar på hur lätt man missar perspektiv och genom att ändra mindset och se bortom våra fördomar och se kraften och kompetensen istället är vad vi behöver göra. Jag kommer i min presentation idag berätta hur vi på Arbetsförmedlingen genom att fokusera på arbetsförmåga kan lyfta fram styrkor och kompetens. Jag kommer också ge tips hur man ska tänka som arbetsgivare och vad för stöd som vi kan erbjuda från Arbetsförmedlingen idag, men också lite framåt. Jag heter Susanne Bartels och jag är sjukgymnast och jag har jobbat en hel del ute på arbetsplatser för att göra anpassningar just för personer med funktionsnedsättning. Och precis som Anna berättat så sedan ett år tillbaka nu så jobbar vi 4 kollegor med att utveckla stöd specifikt till arbetsgivare också för att underlätta och anställa personer med funktionsnedsättning. Och jag tänkte också stanna upp vid begreppet funktionsnedsättning. Vi som myndighet ska ju använda oss av Socialstyrelsens definition. Och vi är noga på Arbetsförmedlingen att särskilja begreppet funktionsnedsättning med funktionshinder. Vi har pratat om det innan och jag vill också påstå att vi alla går omkring många med olika funktionsnedsättningar. Men det är först i relation till en omgivning som det kan bli ett hinder. Och jag brukar ta mig själv som ett exempel, att jag har haft diskbråck. Och i mitt nuvarande arbete så utgör ju inte det ett hinder. Däremot, när jag jobbade inom vården så var det ett hinder, för jag kunde inte fungera med tunga lyft helt enkelt. Nu ska vi se om det här funkar. Är det pilen åt höger? Jag testar, får vi se. Nej, det var nästan. Vilken knapp ska jag trycka på då? Ja, nej, det är ingen grön här. Nu får jag hjälpa. Vilken är jag ska trycka på? För att komma fram. Och inte den heller. Nej. Och inte den, nej. Vi ska också prata om det här med funktionsnedsättning och osynliga funktionsnedsättningar. För det är ju det som vi jobbar ganska mycket med. Ska jag vänta lite? Eller? Ska jag köra på? Ja, men okej. Tanken var att det skulle komma upp en bild här med en hel del kända människor som alla har funktionsnedsättningar. Vissa av dem är synliga och andra osynliga.
Och faktum är att på Arbetsförmedlingen när vi jobbar så är det väldigt mycket med osynliga funktionsnedsättningar. Och precis som du visade från Trafikverket också, så handlar det ju om många olika. Det kan vara en stresskänslighet efter en utmattningsdepression. Det kan vara återkommande migrän. Det kan vara olika diagnoser som ADHD eller autismspektrumstillstånd som det idag heter. Där ju gruppen Asperger ingår till exempel. Och utmaningen är ju då att hur kan vi ta tillvara på att anpassa arbetet och anpassa arbetsmiljön för att få så stor tillgång till arbetsförmågan som möjligt. Och här skulle jag vilja ha... Nu ska vi se. Ska jag prova? Nej, det funkar inte. Nej. Säg till när... Så kör jag på. Jag får väl illustrera ändå. Arbetsförmåga. Så som vi beskriver den så har vi en modell med tre ringar. Den ena ringen... är motsvarar då individens förmågor och egenskaper. Ring nummer två är specifika arbetsuppgifter och ring nummer tre är arbetsmiljö. Och sätter man ihop de här tre ringarna i mitten har du då arbetsförmåga. Och här är det ju så att man kan ändra på arbetsmiljön, man kan ändra på arbetsuppgifterna och på så sätt också få mindre eller större tillgång till sin arbetsförmåga. Att det faktiskt handlar väldigt mycket om hur man anpassar arbetsuppgifterna och arbetsmiljön. Och jag tänkte ge några exempel så som vi jobbar när vi är ute på arbetsplatser och gör just de här anpassningarna. Vi har ett exempel på en byggarbetsplats. Det var en arbetsledare och deras kollegor som beklagade så mycket för... Ja, här kommer. Då får vi bläddra vidare då till nästa. Just det, här är individen. Ska jag trycka vidare nu då? Får vi se. Där kommer arbetsuppgifterna och arbetsmiljön som skapar. Ja, då har vi den här som en bakgrund. Byggarbetsplatsen. Så beklagade de sig för att han klarade inte av sina arbetsuppgifter, den här killen. Och då skulle de gjuta betongpelare. Så när vi kom dit och besökte arbetsplatsen så visade sig att han har ett nedsatt minne. Och det var något sån här tydliga arbetsuppgifter. Så att vi dokumenterade och fotograferade de olika arbetsmomenten. Så att vi skapade som en liten fotobok till den här killen. Och utifrån det så kunde han sen nästan bli helt självständig i sina arbetsuppgifter. Så ett exempel på hur enkelt det kan bli om man bara hittar rätt. Vi har ett annat exempel. Min kära kollega som... hjälpte en kille som hade en hjärntumör som har opererat bort. Man gjorde då anpassningen utifrån arbetsuppgifterna genom att korta arbetstiden. Och då hade han full arbetskapacitet. Man såg också till att specificera och göra en checklista på arbetsuppgifterna och prioritera det som var viktigast. Och man hade också ett tidshjälpmedel. För att komma ihåg tider. Han jobbar på en rekryteringsfirma och det var rätt viktigt för honom att komma i tid på möten. Men han blev oumbärlig på arbetsplatsen för han hade koll på när parkeringstiden gick ut. Så att han sparade en hel del böter till sina kollegor. Men också på vår egen myndighet så intervjuade jag en kille här för några veckor sedan som har ADD och Asperger som han vill kalla det för. Och när man tänker på hans utmaningar så undrar man ibland hur han kan klara av sitt arbete. Men han har väldigt liknande utmaningar, precis som Anders beskriver. Och med bra anpassningar så är han fantastisk på sitt arbete. Han har lite svårt med sociala koder och han har lite svårt med höga ljud. Men han går en halvtimme tidigare till lunch till exempel. Han har möjligheten för att gå ifrån på vilopauser. Och han är väldigt uppskattad hos sina kunder också. För han är väldigt rak och tydlig i sin kommunikation. Jag ställde frågan till honom. Skulle det vara okej om jag någon gång bjöd med dig så du kunde få berätta själv om dina erfarenheter? Och då sa han att, ja men Susanne, det är inga problem. Du vet att jag är ståuppkomiker på fritiden. Så att, med det vill jag visa att
genom att tänka ett bredare perspektiv så får vi faktiskt tillgång till de här personerna som är väldigt speciella och bra. Lite tips och råd. Och vi känner igen mycket av det här sen tidigare talare. Men det jag vill lyfta och som jag upplevt mycket, det är ändå att verkligen fokusera på och fråga personen i fråga, vad är det du är bra på? Vad är det du har för styrkor? Istället för att vi istället fokuserar på vad är det personen inte kan? Utan vad är det du är bra på? Vad är det du kan? Och hur kan vi anpassa så att vi verkligen stärker den här kompetensen? Och det är en hel del saker som inte är så komplicerade kanske, men att ha en förbereda en arbetsplats, det skapar trygghet för den här personen. Att ha tydlighet och ramar, vilka arbetsuppgifter man ska göra, att sätta upp konkreta mål och hjälpa till att prioritera arbetsuppgifterna. Att vara tydlig, ja, hur ser en dag ut och hur ser en vecka ut till exempel. Och krav, det utvecklas vi alla genom att veta vilka förväntningar vi har på oss. Och precis som Trafikverket och Susanne pratade om också, handledare, att det kan lösa många frågor i vardagen. Och det är ganska tryggt att ha en person att kunna gå och ställa de här vardagliga frågorna till. Och det kan vara kring sociala koder eller vad är det för normer som man har just på den här arbetsplatsen. Och att ha regelbundna uppföljningar och speciellt i början för att ta reda på vad är det för mer, är det något mer stöd eller är det mindre stöd? Vi vill ju sträva efter att personen i fråga ska bli självgående. Och vi jobbar ju med olika stöd och det framförallt har varit mycket fokus på individerna som ska ut i anställning. Och vi har ju stöd med anpassningar av arbetsuppgifter och att vi tittar även på arbetsmiljön. Och vi har väl då som vi kallar för specialister hos oss och då är det socialkonsulenter, vi har arbetsterapeuter, sjukgymnaster, psykologer, syn-, döv-, hörselspecialister. Jag tror jag fick med alla nu, va? Ja. Och vi har även möjlighet till personligt stöd. Alltså en person som följer med ut i början för att ge en så smidig övergång som möjligt in i arbetet. Och det kallas då SIUS-konsulenter som jobbar med något som heter Supported Employment. Och när man har tittat på arbetsmiljön, arbetsuppgifterna, eventuella tekniska hjälpmedel, då kan man också, och det fortfarande finns då, som vi då kallar för en nedsatt arbetsförmåga, så finns det ju möjlighet att få även ekonomiskt stöd. Och som arbetsgivare så, ja, det kan ju behövas mer tid och engagemang när man anställer en person med funktionsnedsättning, så är det. Men som vi kanske har fått budskapet idag, att man får ut så otroligt mycket av det också. Och som arbetsförmedling så vill vi stötta genom hela rekryteringen och även efter när personen är på plats. Att vi tittar tillsammans och innan för att se vad det är för arbetsuppgifter som ni behöver lösa och vad är det för kompetens och förmågor och egenskaper eller det vi kallar för mjuka kompetenser. Att sedan identifiera kandidater där vi jobbar med icke-diskriminering. Och att, som jag brukar säga, kompetens kommer i alla färger och former. Jag tycker det är ganska bra. Det är kompetens som vi vill erbjuda. Och visar sig att den här personen då, den har rätt kompetens men också har en funktionsnedsättning, så kan vi finnas med för att anpassa. Och som sagt, det långsiktiga stödet, det ligger i att ta fram en plan så att personens kompetens tas tillvara. Och vi vill skapa hållbara anställningar och vi vill skapa långsiktiga relationer också till dig som arbetsgivare. Och det nya som vi håller på att titta på, det är också en handledarutbildning till dig som ska handleda. Och vi vill kunna erbjuda det som en plattform hos oss att kunna erbjuda till alla arbetsgivare. Oavsett om man är privat eller offentlig. Så vi fångar in alla goda idéer här nu. Men även informationsmaterial för att kunna jobba med förankring internt på arbetsplatsen. Vilket vi också har märkt är en stor utmaning.
så... Ja, som ni vet, fler och fler arbetsgivare inser ju att dagens unga idag letar företag som har sunda värderingar. Och med ökad mångfald på arbetsplatsen så har ju forskning faktiskt visat att arbetsmiljön förbättras för hela verksamheten. Och att det ger en ökad lönsamhet. Det finns ju mycket material framtaget. Och det vill jag slå ett slag för att vi har tittat mycket också på Arbetsgivarverkets, den digitala handledarstödet som finns just för dig som vill erbjuda en praktik i staten. Det tycker jag var ett jättebra ord faktiskt. Inte ta emot utan erbjuda. Ja, mycket bra. Men Arbetsgivarverket har ju tagit fram det. Och jag tror att ni har det ute. Ja, precis. Just det. Och Myndigheten för delaktighet också har en hel del spännande material. Som sagt, mitt budskap, att tänk bredare i din nästa rekrytering och att verkligen lägga fokus på styrkor och på kompetens istället för på svårigheterna. Och ta hjälp av Arbetsförmedlingen om du vill ta emot eller erbjuda en person anställning. Bra, tack för mig. Så tack, Susanne. Tack själv. Jag har en fråga till dig också, ja. Såklart. Oh, ja. Jag blir grillad. Ja, nej, du ska inte bli grillad. Det har den andra Susanne fixat det. Ja. Jo, jag tror ju, jag upplever ju själv som har en funktionsnedsättning att det finns en föreställning hos många arbetsgivare att det kostar. Maria Johansson var inne på det innan, att det måste ju få kosta. Men man undrar ju ändå liksom hur långt sträcker sig det här stödet som arbetsgivaren och arbetstagaren då med funktionsnedsättning kan få? Alltså, kan du ge någon slags bild av hur det kan se ut? Oj, ja, nej, jag kan inte det. Alltså, i och med att det är så otroligt individuellt beroende på vem det är som blir anställd och vad den personen behöver. Det är jättesvårt. Vi har ju... ja, du vet, det finns ju många olika... Ja, jag förstår att det är en svår fråga. För jag tänker, det är ju alltifrån liksom... Om vi tar mig som exempel, jag nämnde förut att jag har tekniska hjälpmedel, personligt biträde, har ledsagning ibland. Så klarar jag mig ganska bra liksom. Precis. Och sen gäller det ju när jag kommer till en arbetsplats att det är ju, om jag nu är ute och jobbar, att det är tillgängliga datasystem till exempel och så här. Mm. Men alltså, jag tänker... du nämnde att man kan få hjälp med anpassningar i arbetsmiljön. Och kan du nämna några andra konkreta stödinsatser som man kan få? Jag har nämnt personligt biträde. Och... Precis. Ja, men personligt biträde ser vi ju också som att det går ju även till den handledare som finns på arbetsplatsen. Så det är ju ett sånt stöd. Och sen så är det ju själva anställnings- och lönebidrag som man kan få. Men, och vi försöker ju nu att trycka mer och mer på att vi ska verkligen göra anpassningar i arbetsmiljön och i arbetsuppgifterna först och främst för att öka arbetsförmågan så mycket som möjligt. Mm. Men givetvis är inte det alltid möjligt. Då är det ju lönebidrag framförallt för personer med funktionsnedsättning. Men nedsatt arbetsförmåga då? Ska vi... Ja, precis. Det är skillnad med det. Ja. Precis. Ja. Nej, så tyvärr, jag kan inte ge en exakt svar på det. Nej, det förstår jag. Men ja, till alla här, alltså, titta på det material som finns med här. Och du är ju kvar här också, Susanne, eller hur? Absolut. Mm. Ja. Och ta del av allt stöd som finns. För jag vet ju själv när jag skulle börja jobba, det finns ganska mycket stöd att få faktiskt. Ja. Och framförallt så är det väl att vi ska försöka göra än mer tillgängligt för arbetsgivare för att förstå alla våra regler som vi har. Ja. Så att det är ett arbete som är på gång. Mm. Och det finns till och med ett projekt som heter Se kompetensen idag som jobbar för det här. Mm. Jättebra. Ja. Okay. Tack så jättemycket. Ja, tack själv. Ja. Tack.